Jag ska bestämma talet A. Så det färgade området under kurvan här då får arean 3,5 areaenheter. Så hur ska vi lösa det här då? Ja, vi kan ju ta och rita upp den här på miniräknaren. Så, där. så vi tar så här att jag trycker graf här. så Och så sen så kan jag börja med att rita upp den där 3E. Upphöjt till minus 0,8X. Så kan vi ta och trycka på Shift vid window Och så ställer jag standardfönster sådär. Eller vi kan trycka på Initial window. Det blir lite mindre... Eh, alltså att den blir lite mindre i X och Y-led. Så att vi får en större graf. Och jag väljer Draw här. Så ritas det här området upp. Och Nu vill jag räkna ut arean för det här området så att arean blir 3,5. Och Då kan vi faktiskt göra på lite olika sätt här. Det ena sättet vi kan göra det på det är att lösa den grafiskt. Och Då går jag här och så sen så räknar jag ut vad integralen av det här är i en viss given punkt. Och Det här låter jätteskumt men man kan faktiskt skriva så här. Man trycker options. Och så väljer jag här att välja F2, kalk. Och så väljer jag integral här. Och Nu vill jag att den ska räkna integralen från 0 till något visst x-värde. Och så sen börjar den om och räknar 0 till nästa x-värde. 0 till nästa x-värde. 0 till nästa x-värde. Så jag kommer att skapa en graf där jag får integralens värde som en funktion. då. Så jag skriver den här funktionen. Så jag behöver bara trycka på F1 för att få Y här. Och Så skriver jag en etta. Jag behöver inte skriva om den igen. Jag går ner och väljer från 0. Och så går jag upp och väljer till X här. Sådär. Sen trycker jag X här. Sen går jag upp till den första. Och så sen så trycker jag på F1 för att avmarkera likhetstecknet för då kommer den inte att ritas upp. Sådär. Och sen då så väljer jag DRAW. Och nu är Casio-räknaren en relativt snabb miniräknare att räkna saker och ting med. Så det här tar inte riktigt så lång tid. Men har man vissa andra miniräknarfabrikat och sådär. Då kan det vara så att man behöver gå och dricka en kopp kaffe. Och ha nyladdade batterier sådär. Eller nya fräscha batterier. För det kan ta ett antal minuter att rita den här grafen. Så jag väljer DRAW. Sådär. Och så sen så här kom då funktionen ganska snabbt. Och nu skulle jag få den till 3,5 enheter, Så jag trycker upp den här grafen lite grann. Och så ser jag här att någonstans i det här området så blir det resultatet 3,5. Och det jag då kan göra är antingen att trycka Shift Gsolve. Och så välja F6 här. Och ta och beräkna ett visst X-värde då som ger värdet 3,5. här Så vi tar här då F2. Sådär och så sen sätter vi in vyvärdet 3,5. och Så får vi vänta. Det här brukar ta ett tag. så så ser jag då 3,385062751. Så där har jag då mitt A-värde här. Så A är ungefär lika med 3,39. Så där. Det där är ett sätt att göra det på. Jag ska visa ett annat sätt att göra det på. Förutom då att jag ritar en linje här vid 3,5 och hittar skärningspunkten. Utan ett annat sätt jag tänkte visa det är att trycka meny här och välja menyval 1. Och Här så väljer jag att lösa ekvationen. så Jag trycker options och så väljer jag kalk här och så solve n lös numeriskt. Och så skriver jag min integral sådär. Och så skriver jag in den. 3e upphöjt till 0,8x här. Från 0 till X. Och så sätter jag det här lika med 3,5. Och så brukar jag alltid säga då med avseende på X. Att jag ska lösa funktionen. Och så sen slut parentes där. Och så trycker jag X och så håller jag lite tummarna. Det här kommer att ta tag igen. Det här är ganska omfattande beräkningar miniräknaren gör här när den löser numeriskt. Här. Så. Nu får jag en varning att det kan finnas fler lösningar. Jag trycker exit här. Och så sen får jag lösningen 3,38506, alltså ungefär 3,39. Så här finns alltså då två stycken olika exempel hur jag kan lösa det här med miniräknaren.